ProCare strävar efter att ge kunderna mindre eller inga driftstopp alls. Och därmed en stabilare planering och en bättre åkeriekonomi. Vi på Q-Star jobbar ju just in time, så oplanerat stopp för oss är ju konsekvensen att kunderna inte får sitt bränsle. Genom ProCare så får vi information på verkstaden om fordonets status, daglig monitorering, servicetider. Vi gör ett förebyggande underhåll av reservdelar för att minimera kundens driftstopp. Den typiska ProCare-kunden har mycket höga krav på tillgänglighet. Kunder som hittills har visat intresse för ProCare är kunder som exempelvis kör drivmedel, kylvaror, levande djur, specialtransporter av olika slag. Men det tror vi på Scania bara är början. Vi valde ProCare för att vi vill att Scania ska hjälpa oss med att analysera bilarna så vi inte får oplanerade stopp. Och det tror vi att ProCare kommer att ta bort och det blir mer lönsamt och effektivt för oss.